Och nu särskilt när jag har en unge på gång och så där, så tänker man ju ännu mer på det här med hur mycket gifter det finns runt om en och i mat och så också. Jag har alltid varit lite så där åt det ekologiska hållet, men det blir ju än mer när man tänker på vad man verkligen stoppar i sig. Och särskilt som min flickvän också stoppar i sig. Den här veckan har vi fina erbjudanden på pepparkakor, apelsiner och kaffe.